Man kan inte enligt Göteborgsbedömen stärka näringslivet om man inte tankar på med innovation. Vi kan inte leva på det vi alltid har gjort, utan vi måste förnya oss. Tack så mycket. Fredrik Sevel heter jag som sagt, kommer från Energy Booster och borrhålsboostern som är ungefär vad det heter. Det vill säga att man sätter en turbo i ett vanligt borrhål. Och borrhålsteknik eller energilagring i berggrunden är en rätt så finurlig sak. Jag tror att det tillhör framtiden. Jag heter som sagt Anders Brustad Nixon och jobbar i Solkraft Mounting Systems. Och det jag ska visa för idag är Solar Carport. Det vill väl pressa papper eller kartong. Över form av skyddsspärrar. Förstöder det för pekhet eller snedlet. Från önskad renomträning med fukt och sörga istället för att. Det här ska vara en tjänst för alla då det ska vara gratis och nå ett så bred spektra av personer som möjligt. Och det, ja, den möjliga för personer att miljökompensera helt enkelt. Vi är ju ett relativt nystartat sällskap, så slike eventer som detta här är väldigt viktigt för oss av både med tanke på att vi kan möta potentiella investerare, men också på att bygga ett nätverk lokalt för att folk blir kända med oss. Nej, jag måste innrömma att det är väldigt stark konkurrens här. Okay. Väldigt. Det er nesten som man kunne tenke seg å begynne å jobbe for noen av konkurrentene, for det er mange gode ideer. Dette företag sparer mye penger og sparer veldig mye på vår miljø, takk for en fantastisk innovasjon. Macbat vågade ta tag i en utmaning som få har trott var möjlig, nämligen att ta hand om de här gamla, stora klunsarna till blybatterier. Vi arbetar med ett nytt hybridteknik som vi har patentskyddat. Som använder en helt ny typ av bränsle som tidigare inte varit använt i fordon. Vi kan säga så här att hybridteknik känner ni alla till att det har funnits och finns nu och kommer att finnas i många olika typer av fordon som vi kommer att se på våra vägar i framtiden. Hur mycket energi skulle man spara? Ja, det skulle väl spara i alla fall runt 400 000 kilowatt på en säsong. Okej. Okay. Minst 400 000. Och det motsvarar ungefär 70 villors hushållsel. Vad är det pengar? Jo. Ja, det beror ju på kilowattpriset, men runt en halv miljon handlar det. Okej. Okay. Och då har ju det här timern betalt direkt så ska säsongen bara det. Sen har du win-win-effekten hem. Då tackar jag dig. Tack.